Programledaren Adam Alsing är död. Han avled i sviterna av covid-19. Jag var nog inte, förlåt, blev lite rörd. Underhållning Sverige har fått en man mindre. Han var så jäkla schysst, Adam. Jag kanske kan tänka mig ibland att han kände sig lite så här förfördelad och sidosatt i vissa situationer. Även om jag då inte tycker om alla program han har gjort, så har det ju lyst igenom att han har kul på jobbet. Han hade en egen talkshow på TV3 innan jag ens kunde knäppa byxorna. Så han var ju först, liksom. Och då trodde alla att vi tog kokain i logen. I alla år har alla trott det. Vi gjorde knäppa fester med tillhörande obsceniteter, om ni förstår mig. TV-fabrikens special om TV-mannen Adam Alsing finns ute nu.